Jag heter Noah och jag bor i Norrtälje. Min familj består av min mamma Emma, min pappa Janne och mina småsyskon Leon och Julia. Det här är min favoritplats på gården. I min familj så tycker vi om att campa ganska mycket och bara vara med varandra och andra familjer. På fritiden så tränar jag gymnastik, är med kompisar och spelar bas. Och cyklar och seglar. Idag är jag ute och seglar med en kompis. Det blåser ganska rejält, men det är så kul. Wild Kids betyder extremt mycket för mig. Det kommer bli en stor utmaning, men också verkligen jättekul. Så här kan jag hålla på 24/7. Hej då!